R2, det här är riktigt äckligt. Vem är du? Jag är Yoda. Och vem är du? Jag är Luke Skywalker. Kan du hjälpa mig med en sak? Vadå? Med att lära mig att använda ett lasersvärd. Visst, jag är ju jedi. Tack så mycket. Senare. Mycket bra. Tack så mycket. Över till nästa steg. Gör så här. Okej. Okej, du behöver lära dig mycket mer. Senare. Mycket bra. Tack så mycket. Igen. Visa mig nu vad du har lärt dig. Bra. Något mer? Just det.